Hej tid, nu har tid just lyssna vid sista undervisningar där i utbyggningen för samskipare, skrivare och hjälparfolk. Och det är en utbyggning i 3 modulon, nej 6 modulon och 3 undervisningar där. Kan jag lukka spyrja om Ona, du kvart är du för du också helt särskilt som du finner vistar hemma, du är det näka du kan visa av? Ja, jag vill säga att den första modulen var rätt intressant. Kvar man kom in och personliga styrka. Och så kan man gå sig arbeta vid tog. Det är otroligt spännande. Och något konkret som du följde som du kan bruka i morgon så ska vara eller? Ja, det är alltid för att jag placera mig själv i kvar area då kan bruka det sen tror jag. Det är alltid. Ja, och Susanna? Ja, jag sitter samma. Det science modul var det bästa. Excellent sant. Ja. Annars det första och nästa alltid ästen men så ja. Kanske till och minst bättre. Det minst själva det bästa senast. Ja. Ja, och Solron? Ja, jag sitter samma här är det där sista till det frukosta och det är skärra avhåverst. Och det är om positiva psykologi för det mesta alla kvar. Ja, väldigt stort lätt och gå an undervisare äsne. Men annars var det första och det nästa och då var det ordentligt. Till det var skulle möts i balkon och det är faktiskt en stor part av uppbyggingen i Eisne att man möter direkt i balkon. Hur det går så inte i balkon så ser det stått. Ja, där måste vi få en lucka som är skump. Är vi får det ordentligt i sväng. Men det ska faktiskt till halvtid för att hålla disciplinen uppe att man möts i balkon. Ja, det är en viktig part. Ja, det är en viktig part att ja, kom igång att läsa och för vid det hela. Men du har tid mest att tycka about det? Ja, det är hästelbalken här. Och då man så läser en bok man så kan ta så om man har moduler. Så det är något att säga självant. Har du några goda råd till hvis det kommer vi vill göra något håll till balkarna kvart skulle det göra helt och vet du något? Det är alltid otroligt viktigt att mötas. Tar man vet man ska mötas så man simpelthen nödt att läsa och man textar samman. Och se fra hvis det inte fungerar i balken kanske för en annan balk. Vi kanske boja för lunch och vi sätter fra. Kommer kanske för sent igång. Men så får vi en annan balk och det fungerar verkligen väl. Så jag får inte att det kan gå när vi pratar och allt det bästa framöver och hoppas du har lärt ordentligt. Tack för det. Tack själv.